Jag vill att alla säger hej, för nu sitter jag med världens skönaste tjej. Hej! Eller ska de säga hej? Jag tror jag aldrig sett dig. Kan alla bara göra ful mys? Ska alla göra hej? Och säga hej. Okej, så ungefär så säger jag hej när jag kör mina videos. Ja, meningen var att jag skulle göra en collab med Kirsch. Men det vart en, vad heter det? Forlab. Forlab! Det är alltid trevligare med fler, som man brukar säga. Så vi har ju först och främst Kera. Youtuber! Jag är jättenöjd för det här är mitt första collab. Vad är en collab? Alltså collab är när två youtubers går ihop och kör en video. Ja, typ som du och jag, Malin. Nej, inte när vi snapchattar upp. Nej, vi inte. Det här är alltså Bella. Det här är min barndomsvän. Ett typ kan man säga nu. Det har varit så länge. Och här är Malin. Ingen aning vem hon är, men hon får sitta här. Okej, jag tycker vi kör en, för vi tänkte köra en jag har aldrig. Jo, men eftersom vi får dricka i min video har jag bestämt, eftersom jag är vuxen människa och jag ska göra vad jag vill, så har jag tänkt att vi kör en ordentlig jag har aldrig. För nu sitter vi faktiskt här en fredag kväll som det där inspelar på och är redo för att ha en trevlig girls night out. Gud vad du får min video låta fjollig nu. Vi kör en liv och poäng i min video. Ja, och här kör vi alkohol och död. Men jag tycker att vi startar igång. Jag har lånat Keras gigantiska plus, blir det? Med sin fina skall. Och vi kör någon jag har aldrig som finns på någon app här. Och första är, jag har aldrig struntat i att torka mig efter jag bajsat. Och det har jag faktiskt aldrig. Nej, inte jag heller. Det är ingenting jag skulle... Och sen strunta så att man bajsar lite och sen bara, nej, jag orkar inte. Behövs inte. Nej. Men alltså hur kul kan det vara att gå i bromsspår i liksom... Nej. Okej. Okay. Jag har aldrig haft... Nej. Det där går inte. Okej. Jag har aldrig spytt på någon på fyllan. Alltså att man har spytt på en annan. Ja. Va? Det är det sjukaste jag har med om. Och men du har inte spytt på någon? Nej. Jag tror hon blir bara spytt på. Det är fan som att du känner sig lotten. Det där var inte kul. Det här tråkigaste någonsin. Jag har aldrig provat tjejkläder. Alla drick. Vad fan är så fina glas medan jag sitter med det här? Kolla, den här killen har gjort. Ja. Jag tänkte nästan då med öran. Men ja. Det här har jag gjort. wish. Jag har aldrig ljugit. Kela står det på den. Jag har aldrig haft en knapp mobil. Men det är så här Nokia 3310. Jaha, jo jag har. Ja, det är fan gamla, hallå. Alla coola har haft en knapp mobil. Snake 2. Next. Jag har aldrig haft ett snokarkonto på till exempel. Vad innebär det? Vad fan är det? Man skapar ett fejkkonto. Catfish. Alltså ja. Catfish är inte när man lurar folk. Ja, men vadå, inte det där lurar folk att man skapar ett småkonto? Ja, men alltså man lurar folk på pengar. Men jag antar att catfish är såhär, man kan bli kär i någon. Catfish kan ju vara att man bara är någon annan. Jag hänger inte med. Det kan vara att om någon lägger ut bilder på mig, då är det en catfish. Det behöver inte vara att man lurar någon på pengar, tror jag. Jag har faktiskt planerat att ha en catfish-konto eller snoka-konto som de säger här, bara för att bara vad skönt att vara någon annan någon gång. Ja, alltså såhär, okej, vad lägger du viktigt? Nej, inte så! Alltså jag skulle kunna vara en snubbe. Alltså förstår du? Typ såhär, jag har fett studda. Ja men typ såhär, men jag är Bert och jag är 12. Nej inte 12, men 12, typ såhär. Ja men typ 17 och jag gillar tv-spel. Alltså typ så. Men vad ska du göra? Vad vill du få ut av den här konsolen? Alltså, absolut ingenting, och det är därför jag inte gjort det. Men jag har satt in tanken bara, gud vad kul det är att vara Bert Fjärt 17 år och spela spel. Då vet man vad Alexander skulle göra om hon var kille. Man kan ju stalka ganska bra med sitt eget konto. Jag förstår inte varför man ska... Nej. Okej, okay, next. Som var privat, det är så jävla arg. Så står du pillat i vänns rumpa? Jag har aldrig pillat någon i rumpan. Jag har aldrig pillat någon i rumpan. Jag lovar att det står så på riktigt, det är inte jag som hittar på den. Vad menas med pilla i rumpan? Alltså, det är inte att de böjer sig ner utan trosor och man bara... Ja, fast du... Vet du vad? Jag har faktiskt pillat min lillebror i rumpan. Det är jätteordentligt. Stackars Peter! Han måste vara ärlig för livet. När vi var små, då hade vi någonting... Jo, men lyssna nu guys! När vi var små, man bara oh. När vi var små så hade vi någonting som hette Bot Wars. Alltså som Star Wars. Ni vet Star Wars? Körde upp laserpil. Ja, då gjorde vi såhär. 1, 2, 3, Bot Wars. Bzzm. Och sen så stoppade... Varför inget annat hål tänkte jag säga, men det lät inte bra. Nej, men så stoppade du in tån i den andras rumpa.
Okej, okay, Alexander, om du ska ha någon men, så alltså, om jag känner så här bara... pilla i rumpan så tänker jag typ så här verkligen alltså, jag pilla i rumpan. Nej, men jag pillar min tå. Men alltså om det ska vara så så gör det jag det på dig hela tiden. Ingen såg jag nej, ingen såg jag drack hela tiden. Okej, pappa, vill vi ens höra? Nej. Okay, månad, jag har aldrig tagit en vit månad. I tried. Jag har vita år, jag är fan med grym alltså. Ja. Men det roligaste är när jag lärde känna Kena. Så du, alltså du röker ju aldrig alkohol. Nej. Sen så tror jag att du inte röker alkohol. Ja, det var jag. Ja, skönt. Jag var I'm the bad one. Ja, nej. Nej, ja, ja. Det är bra. Välkommen till mörka sidan, min vän. Eller jag har... me good thing to say. Jag har aldrig varit utomlands. Det kan man ju tro. Men kom igen. Ja, kan alla bara ta en app jag försöker få. Räkna Skottland eller? Det bara, jag har aldrig varit någonstans. Alltså jag har varit på Öland. Det är så fint och så tropiskt. Aha. Jag har aldrig photoshoppat en bild på mig själv. Jag bara så, aldrig bubben, nu blir det åka av. Jag har inte, för jag kan inte det, men jag har ju bett henne. Räknas det om min vän har gjort det åt mig? Exakt! Ja, det är bara att dricka bubbisar. Ja, skåla vänner. Ja, men alltså, du bad om det, jag gjorde inte det. Hon bara, jag får köpa det, hoppas det är lugnt. Man bara, ja. Men alltså, jag känner såhär lite spontant. Man bara, tack för att jag är fel. Nej, men helt ärligt. Man ska aldrig ta sig det. Nej, men såhär, om jag ska photoshoppa mig, alltså såhär, då kan jag snacka såhär om finna, glans i hila och alla. Då kände det såhär, ja men då måste jag vara lite artig och förutsätta mina vänner. Exakt! Artig! Ja, men självklart! Ja, men, så jag sitter där helt picture perfect och bara, nej men mina vänner har glans i och finnar. Det är klart, jag har det är aldrig finnar. Men det är bror att göra så, men jag är ju på alla ja, med på någon. Dubbelhaka där. Men man ser ju ni fett redigerade ut jämfört med. Plastic is fantastic så att säga. Ja, but always and forever. Jag har aldrig festat osminkad. Många gånger. Vi okay, hade en deal. Welcome to Thailand. Alltså vi hade en deal och vi gick till kaféet i Uggs, mjukisar och osminkade och vi kom in det helt jävla. Men det ska ju vi göra. Och vi hade bästa kvällen. Det ska ju vi göra. Alltså jag har aldrig haft en bra ute kväll. Okej, jag ska skål på den. Ja men faktiskt. Alltså, vi ska vara så fula som möjligt och se vart vi kommer in. Det är liksom, I like hur långt kommer man på en bra personlighet? I don't know. Let's inte see. Långt alls. Okay, jag har aldrig suttit i en fyllecell. Nej. Nej. Bella. Really? Vad har jag missat där? På kryssning. Aha. Kryssning räknas fan inte. Kryssning är en fyllecell typ. Ja, sant. Båten är en fyllecell. Okej, nästa. Jag har aldrig använt falsk lek. Men det här hade vi i... Ja, var det din video också? Ja. Vad står det på engelska? Va? Ja, det var det. Mina andra var på engelska. Okej, svar är ja. Nej, fy. Jag vill bara ha min gloria här nu. Excuse me. När hon växer. Jag har aldrig ljugit för att skydda en vän som varit otrogen. Jo. Alltså fan vad hemskt. Alltså vadå, samtidigt man måste ju vara en vän också. Ja. Alltså jag tycker... Jag är en brorsa. Så att då alltså det beror ju på, det kan ju bero på i vilket sammanhang det är. Ja, det. Jag tycker så här, en vän är alltid en vän. Ja. Och sen vad den... personen väljer att göra med sitt liv, det är upp till den. Ja, det finns ja, alltså, orsaken till det. Ja. Sen kan man själv så här säga vad man tycker till vänner, ja, men man säger ju inte det till någon annan. Nej, för jag tycker såhär. Är man vän med båda parter, kan då man ju, blir det svårt. Då blir det svårt, ja, men det då man, alltså man skulle ju inte, man skulle ju fortfarande ljuga för sin vän. Men man kan ju säga så här: du måste berätta det här. Ja, exakt. Jag har gjort en sån såhär, jag skulle inte skvallra, men man kan ju tvinga vän till att berätta. Men för jag såhär, skulle jag få höra någonting om en vän och så skulle jag bara välja att gå till hans pojkvän och bara nej, men jag känner verkligen att det är det rätt att göra. Det är min... Ja, nej, men då är det såhär, men då är det faktiskt fel på dig, Alexandra Nilsson. Du ska inte gå fram till hennes pojkvän och bara... Men jag har gjort en gång faktiskt att jag gick fram till en killkompis och sa antingen så berättar du eller jag. Det kan ändå vara såhär, men det var lite fejt, men det är ändå såhär... Men det var det jag menade. För då var det så fel, det var så fel. Ja. Så då kunde jag inte. Okej, vi tar en sista nu, för nu börjar batterinivån blinka att ta slut. Och det är, jag har aldrig haft ett one night stand. Skulle aldrig. Men alltså, drick tjejer. Vet ni vad, vi är unga, moderna tjejer. Moderna 2015. Alltså, vi är så aktuella. Så aktuella så brudar. Så redo. Mm. Kan killar, kan tjejer. Och jag tycker att det är ganska så här, bra avslut. Kan hem. Gud vad vi är aktuella. Kan han, kan hon, kan hem. Du är så modern. Vi är så moderna. Och vi var top notch. Alltså, jag vill bara avsluta. Och tvål. Jag vill bara säga det. Alltså kan killar, kan tjejer. Och kan killar så kan vi alltid. Alltså kan inte killar så kan alltid tjejer göra det bättre. Typ så. Så du menar att det är bra one night stands? Självklart. Det är okej för
killar att göra det, då är det absolut mer än okej för tjejer att göra det. Superfeminist 2015, hashtag. Åh gud, hashtag håriga de håller. Man bara, har ni läst det? Man vill ju både mänsig, hårig och jag vet inte vad. Fast det är ju okej för både killar och tjejer. Jag vet inte vem som har sagt att det inte är okej för tjejer. Det är absolut okej för tjejer, det är det vi vill komma fram till. Det vi vill komma fram till är gå ut och ligg. Gå ut och ligg, ha det jättebra. Och mensa loss. Ha vår penis. Mensa loss. Säg hejdå min tjej. Hejdå. Love you guys. Jag måste bara... Alltså du ser... Har jag då?